Ingmar Bergman. Regissör, författare, producent. Under sin långa karriär hann han regissera över 60 filmer för film och tv och 170 pjäser. Han är en av 1900-talets största konstnärer. 1991 tilldelades han ett av de mest prestigefyllda utmärkelserna. Kulmen av tidens kulturarv. It's the Muppet Show! Good evening. We are about to see the latest work of that great Scandinavian director, Ingmar Bergman. Sam, they sent the wrong film. This one isn't by Ingmar Bergman. That's terrible. No, it's okay. It's by his brother Gummo. Gummo Bergman. Ingmar Bergman är en av de filmskapare det gjorts flest parodier på någonsin. Bilder från hans filmer har varit en del av populärkulturen i årtionden. Få andras konstverk har blivit så hyllade och blivit så flitigt refererade till som Bergmans bilder. En av de första parodierna var Det Duva, en kortfilm från 1968 som faktiskt visades på biograferna samtidigt som Bergmans riktiga filmer. Oftast tog det ett tag innan publiken förstod att det var en parodi. Det var inte förrän de började tala nonsensvenska som de förstod att det var ett skämt. Ja, ja. All den people's been feeling me presentskar. Sooner or late, skar. Okay then. Inga been challenging your other game of badmintonska. Filmen var Oscars nominerad för bästa kortfilm. Det var Madeleine Kahns filmdebut, som senare medverkade i en annan parodi, Young Frankenstein. Andra som följde i Det Duvas fotspår gjorde kortfilmer dedikerade till att parodiera filmer, framförallt Bergmans, var den kanadensiska komediserien Second City TV med deras sketch Whispers of the Wolf. Minister to Faison, to Dobertan, love from me. Wait a nirnen morta, speak no for to you tutten. Wait a must be our time toga tender. Wait a sistra. Wait a solatron. Shh. Med nonsensvenska. Priset för den mest dedikerade parodin går nog till French and Saunders för deras legendariska parodi på nästan alla Bergmans teman. Well, the sea is full of dead bodies and deaths waiting on the rocks. Yes, another of those Bergman sort of days, I'm afraid. Look, the best thing is if we just get through it. We can pretend to understand it and then read a book about it later. Right. Ett tema används mer än alla andra när det kommer till Bergmans parodier. Och det är när döden spelar schack om offrets liv. Den här bilden återkommer ofta i all sorts underhållning. Ofta rätt så bortkopplad från den europeiska arthouse-scenen. I filmer som Arnold Schwarzeneggers Last Action Hero, den animerade komedin Animaniacs, Monty Python. Yes? Och kanske den mest kända, Bill and Ted's Bogus Journey. How's it hanging, Death? You may challenge me to a contest. Shit. Ett tecken på det inflytande Bergman har haft som konstnär är att folk som aldrig har sett hans filmer ändå är medvetna om honom genom hur hans mest kända bilder har plockats upp i populärkulturen. I hans film Fanny och Alexander från 1982 skriver han: "Därför finns det anledning att vara lycklig när man är lycklig. Att vara snäll. Giv mild, öm och god. Därför är det nödvändigt och inte det minsta skamligt att glädja sig åt den lilla världen." Snälla, generösa, medkännande. Parodier på Bergman var alltid precis det. Vi hoppas han var glad över att se sitt arbete så kärleksfullt omfamnat av generation efter generation på så många sätt. När allt kommer omkring. Kurosawa fick aldrig vara med i mopparna.
I thought I saw something. Death. Ooh, if you asked you to play chess, don't even do it. Guy's like a whiz.